Varsågod Elsa. Ja, tack så jättemycket för att jag fick komma hit. På väldigt kort varsel. Det var så intressant så jag nästan glömde vad jag skulle prata om faktiskt. Men jag fick ett uppslag och det var att till den här boken som jag håller på att skriva så kommer jag absolut fråga Lars Bern om han vill skriva sista avsnittet. Jag har 4 medförfattare och jag skulle gärna ha 5. Och det var en väldigt bra introduktion för att när man börjar prata om klimatfrågan så kan man prata hur länge som helst. Och det är nästan så att jag blir lite bländad av alla människor. För jag har verkligen bara suttit hemma nu i 1 års tid och skrivit. Jag har i och för sig byggt upp ett väldigt bra nätverk som jag pratar med ofta och mycket. Men jag har verkligen bara fokuserat på det här. Och det här är underrubriken. Boken heter som sagt Klimatkarusellen. Vilka frågor kan besvaras? Och underrubriken är Hur stoppar vi skrämselpropagandan? Vilket också är syftet med boken. Och det kan man återknyta till det här fiskstimmet som vi såg. Hur fasiken får man fiskstimmet att vända? Jag ska fokusera på 3 saker. Försöka att hålla mig till de här 3 sakerna. Vad som faktiskt ledde fram till beslutet att ägna så mycket tid åt att försöka skriva den här boken. Syftet har vi redan pratat om och sen så ska jag berätta lite om vad boken handlar om. Jag behöver egentligen inte ge så mycket beskrivning, men klimatfrågan har ju utvecklats till en mångmiljardindustri och det är allt för många som har investerat väldigt, väldigt mycket pengar och väldigt mycket prestige i att våra utsläpp av koldioxid är förödande för klimatet. Och här kan man verkligen prata om ett bedrägeri. De här alarmistiska budskapen, de är väldigt, väldigt kraftigt vilseledande. Och sen har jag stört mig enormt mycket över att frågan inte tål att debatteras, och det kommer jag också in på. Det spelar idag ingen som helst roll om man är professor i fysikalisk kemi eller någonting annat. Det är alltid så att en klimatpsykolog eller socionoms åsikter väger betydligt tyngre om man bara predikar den rätta läran. Så det går inte egentligen att nå fram med bara fakta så att säga. Utan det här har utvecklats till någonting helt annat. Och det allra värsta som jag egentligen började med att tycka var obehagligt, det var den här identitetspolitiken då med de här forskarna på Chalmers och Uppsala som går på att det är gråhåriga, framförallt män då, 40-talister som äter mycket kött och kör SUV som är skulden till det mesta. Och sen en annan sak som jag också liksom tycker, jag har själv 3 barn som är 18, 21 och så lilla Märta som är 11. Och hur man laddar barn med klimatångest, det är fruktansvärt. Alltså man tar allt hopp från en hel generation och bygger in massa skuld, det är helt förfärligt. Så vad ledde då fram till beslutet att skriva den här boken? Alltså jag kommer från energibranschen och jag har jobbat ett antal år på Statkraft i Norge. Jag har jobbat på Fortum, Finlands största kraftbolag, och ganska många år på Vattenfall och dessutom med ansvar för Vattenfall på regeringskansliet. Och jag har också jobbat mycket med energiinvesteringar. Så att jag kan i princip de här kostnadskurvorna för alla europeiska länder. Och det har varit väldigt, väldigt frustrerande att liksom följa den här utvecklingen som är så extremt politisk för hur man riggar ett energisystem. Och väldigt mycket drivs ju nu av klimatfrågan. Och jag skulle vilja säga att när man pratar vindkraft eller kärnkraft, det är liksom ingen fråga, utan har man väl valt att man vill köra vindkraft, ja men då är det svårt. Vindkraften trycker undan kärnkraften. Så att då får man finna sig att bygga gas. Så är det liksom. Visst, vi har vattenkraft men det räcker inte till. Och det där skulle jag kunna prata hur länge som helst om, men det ska jag inte göra. Men jag ska nämna att 2009 så jobbade jag med Maud Olofsson på Näringsdepartementet, och jag var också med och skrev den här energiöverenskommelsen och försökte få in några rader där om lönsamhet, kommer jag ihåg. Men då i alla fall så sa Maud att vi har ju kärnkraft och vi har vattenkraft i Sverige, men man står ju stadigare om man har 3 ben. Alltså en pall med 3 ben står ju bättre än en pall med 2. Och det var ju faktiskt inte sant, för att
i med all vindkraften i Sverige så som sagt så trycker den undan kärnkraften eftersom den är prioriterad kraft som kör så fort det blåser. Så får man mycket vindkraft i ett system så får man ju inte köra kärnkraften. Och får man inte köra kärnkraften så får man inte täckning för kostnaderna. Så därför så går det inte. Och problemet är också att vi har inte i Sverige det finns ingen som har ansvar för effektsituationen. Svenska kraftnät ska hålla 50 Hz på nätet. Men det kan de göra genom bortkoppling. Och förhoppningsvis när vi når ett läge där vi inte har tillräckligt mycket effekt så kanske opinionen kommer att vända och att man förstår vad det här handlar om. Och jag är då orolig att om vi får stora effektproblem i Sverige som jag tror vi kommer få om åtminstone O3 också går ut, vilket inte är helt osannolikt att den gör i förtid, då hotar ju det här välfärden. För då är det svårt att få investeringar till landet och så vidare. Så att nu ska jag sluta prata om det, för annars hinner jag inte berätta om hur det var då när jag verkligen tog det här beslutet att sluta jobba och sätta mig och skriva. Det var så att jag jobbade som avfallschef, hade ett interimuppdrag i en av våra största städer i Sverige. Och det var väldigt bra, trevligt jobb, men det var ju också ganska plågsamt då att förstå den här okunskapen när det gällde klimatfrågan och hur man fokuserar då på att bli klimatstad nummer 1 och så vidare. Och det här tog sig sådana uttryck att, eller ja, jag ska förkorta historien och säga att jag valde i alla fall under den här tiden, vilket var april förra året, att åka och lyssna på en astrofysiker som skulle hålla föreläsning inom ramen för en konferens. Jag vill också träffa Svensmark för att lära mig mer om kosmisk strålning. För jag hade sedan några år tillbaka börjat läsa mycket och försöka förstå vissa saker kring klimatet. Och när jag då kommer tillbaka så har det här nått kommunkoncernen att jag har varit och lyssnat på de här föreläsarna. Vilket fick till följd att jag blev kallad till kommunkoncernen för att förklara mig. Och man var jätteorolig, ordföranden var orolig, alla var oroliga, vd:n var jätteorolig. Och hon var väldigt, väldigt trevlig och smart, men de var så oroliga. Och sen så hade Svenska Dagbladet skrivit någonting, gjort någon liten intervju med mig. Och jag bara, vadå skeptiker och alarmist? Liksom, ja, men IPCC det är inte en organisation som man kanske tycker är jättebra i alla stycken, men ja. Så jag sa ingenting konstigt egentligen, men det här blev hela havet stormar och jag kunde absolut inte fortsätta om jag gick i svaromål. Och då så sa jag till mina sektionschefer att jag vet inte om jag är kvar här imorgon, men jag ville verkligen ändå göra klart jobbet för de hade haft det lite struligt med tidigare chefer. Så jag bestämde mig för att stanna, men efter den där dagen, mitt sista möte, gick jag bara ut och gick in på toaletten och kräktes. Och det som hände sen det var att man la ut det här på intranätet och hela stämningen blev väldigt märklig och folk liksom började titta snett på något sätt liksom. Och inte de som jobbar nära mig, men det var ändå ganska fasansfullt. Jag började fundera, vad har hänt med vår yttrandefrihet i det här landet? Jag kan inte ens åka och lyssna på en astrofysiker som... Alltså min pappa är professor och jag är liksom van vid att man tycker olika. Så jag bara kände att det här går inte att acceptera. Att det har gått så här långt. Så att jag gick hem och pratade med min dotter och bestämde mig för att nej, vi säljer huset. Jag säljer fan med huset och sätter mig en lägenhet och tar ledigt och skriver den här boken. Så att... Ja, så att om den blir så bra eller inte, det vet jag inte. Men jag har lagt ganska mycket tid och jag har försökt att... jag har faktiskt försökt att tillbaka till den här frågan att liksom, hur får man människor till att tänka själva? Alltså inte tala om att så här är det, utan att faktiskt öppna upp sinnet och liksom ställa frågor. Och att på något sätt exponera mig själv. Jag skriver ganska känslomässigt faktiskt i början av boken. Då jag skriver om min resa och jag skriver om den här oktoberdagen när den här SR15 kommer och liksom precis vad jag tänker när jag vaknar och, liksom, och ställa alla de här knasiga frågorna. Så att den är lite självutlämnande och sen har jag ett antal mer författare. Nu ska vi se om jag har ordning på det här. Syftet stoppa skrämselpropagandan och den kraftfulla och ovetenskapliga indoktrinering av allmänheten som idag pågår. Det är väl liksom huvudsyftet. Och så för att nämna lite vad boken handlar om. Som jag sa då, det är reflektioner om klimatet. Det här är totalt 25 avsnitt som jag skriver.
Så man ska egentligen kunna läsa ganska oberoende av varandra. Och sen har jag en del 2 då med medförfattare. Men reflektioner om klimatet, och sen så går jag in på vetenskapen då, fast på ett lite enklare sätt, men ändå där jag liksom tar upp de här frågorna som jag tror man behöver liksom på något sätt greppa samtliga egentligen. För ofta så pratar man ju om en liten sak och så säger jag, men jag är ju så orolig för glaciärerna, men jag är så orolig för det. Så att jag skriver om det och så som jag uppfattar det, och jag är ingen expert, jag är en vanlig civilingenjör. Men jag tycker ändå att man kan ta sig den friheten att efter mina efterforskningar, och det är så här jag förstår frågan. Och sen kan det säkert finnas något som är lite fel, men det är inte det spelar inte så stor roll faktiskt. Och jag är inte alls rädd för att bli kritiserad, konstigt vore det annars. Och sen så skriver jag en 3:e avsnitt då med ett antal kapitel, vad ska man tro? Och det handlar just om den här identitetspolitiken och den typen av frågor. Och sen så har vi del 2 då. Och då har jag fått hjälp av 4 personer som är Mårten Jördal som är biolog, och klimatförändring eller miljöproblem, det heter inte så längre. Det heter, han har ändrat, miljökampens reduktionism. Klimatförändringar ska förklara allt och kampen mot dem ska lösa allt. Och han har jag tycker att han skriver fantastiskt bra. Och sen har vi Gösta Pettersson som har 2 kapitel, och sen har Magnus Cederlöv som bland annat har skrivit en vetenskaplig artikel tillsammans med Lennart Bengtsson. Och sen har vi Ingmar Nordin som reder ut det här med extremväder och vad IPCC verkligen säger. Ja, har jag hållit mig på tid? Ja. Får jag lägga till där att alla kanske inte känner dig sedan tidigare, men det är så, det är ett av de absolut grövsta bedrägerierna i vår historia. Det är ju, jag tror det har klassats som Sveriges sämsta affär genom tiderna. Och du nämnde Maud Olofsson som köpte Nuon från holländska ägare. Och det har resulterat i förluster på mer än 50 miljarder för oss skattebetalare. Och Elsa gick ju då ut publikt och sa att det här är en dålig affär, vi bör inte genomföra den. Och då berättade Lars Bern här sist, jag tror det var Lars som berättade, att en av dem som var med som rådgivare till Vattenfall, det var Per Gyllenhammar. Ja, visst. Nej, men jag jobbar ju innan jag började på Regeringskansliet så jobbade jag ju med ledningen i Vattenfall. Jag har till och med en dotter med vice vdn. Ja, så att, du har försökt... Jag har infiltrerat. Och sen dessutom så berättar du att när du bara lyssnar på dem som försöker avslöja bedrägerierna så är du nära att få sparken ifrån Uppsala. Ja. Så att det är alltså till och med farligt att lyssna på den som vill avslöja bedrägerierna. Men jag skulle säga en sak faktiskt jag tänkte på. För jag har citerat dig, Lars, också i min bok. Men jag tänkte just det här med, du skriver om häxor i en av dina böcker där. Och jag tänkte, jag är nog en sån här modern häxa, så att man kan ändå vara glad att man inte blir bränd på bål idag i alla fall. Och vara glad för något. Ja, vi ger en stor applåd. Och lycka till med din bok också. Jag har sett av den, tycker jag känns väldigt kul att läsa. Och du berättade också att du redan har fått en massa beställningar på den. Jag la ut den på klimatupplysningen förra onsdagen. Och alltså bara med min mejladress då man kunde beställa. För jag ville se om det fanns något intresse. Jag fick snabbt 300 beställningar. Och framförallt väldigt många intressanta mejl. Och till och med från tyskar. Alltså det kom från Finland, Danmark, lite överallt. Men för jag la ut inledningen och förord och lite sådana här saker. Och även från tyskar då som liknar det här vid det som håller på att hända vid 30-talet i Tyskland och själva indoktrineringen i samhället, hur det gick till, och faktiskt otroligt intressant läsning. Tack en gång. Och Elsa berättar ju också utifrån sin kompetens inom energisystem att det vi sannolikt kommer se är rejält höjda elpriser. Och då ska vi inte glömma det, att stiger priserna så är det naturligtvis någon som tjänar på det. Och där har vi återigen detta med bedrägeriet. Vi ska minska våra koldioxidutsläpp trots att vi bara står för mindre än 2 promille av jordens koldioxidutsläpp. Mänskliga befolkningens koldioxidutsläpp.
Och allting leder till att vi kommer kanske få dubblerade elkostnader. Vi avbryter nu för lunch och då så är det också så att den som vill köpa en tröja eller något annat kan göra det vid den här disken där borta. Nej, förlåt. Det är också så på den disken så står den som vill ha vegetarisk kost och glutenfritt. Om ni har beställt det innan så finns det att hämta där. Annars så finns de här wrapsen uppdukade där borta och det är vatten till. Och det finns kaffe också för den som vill ha det, eller te. Presentationerna från Svensk webbtelevisionskonferens den 18 maj är delade i 15 delar. Du kan se fortsättningen i nästa del enligt bilden. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.